Har du ont i en tand? Vill du ha vitare tänder eller behöver du göra en tandundersökning? Vi jobbar med förebyggande tandvård, implantat, tandlossning och tandblekning. Allmän tandvård, enkelt uttryckt. Med många nöjda kunder och med lång erfarenhet i bagaget är vi övertygade. Vi kan ta hand om dina tänder.